Och öppna sitt hjärta. Öppna era hjärtan var ju en väldigt berömd tale du hållt för någon år sedan. Vi såg ett klipp från den när du kom in. Den hade om invandring. Kan du förstå folk som säger att med dagens ögon och utifrån allt som har hänt att det känns naivt det du sa den gången? Jag kan förstå att människor befinner sig i olika tidsförhållanden till människor som kommer hit. Ja. I början när de kommer hit och kommer många så får man ställa frågor. Räcker skolorna till? Har vi lärare? Finns det tillräckligt med bostäder? Men sett över tid så har min erfarenhet varit att människor som får lite mat, får lite värme och blir väl mottagna startar om sitt liv, gör nya ansträngningar, lär sig nya språk och betalar tillbaks till det nya samhället som har tagit emot dem. Och det har jag grundat på forskning över hur Sverige har blivit Sverige. Det vill säga generation efter generation så har människor kommit från andra länder. De har kommit från nära, Finland, Norge, Danmark. De har kommit från Europa, de har kommit från Iran, Irak, Afghanistan, olika delar av världen. Men erfarenheten är densamma. De kommer in, de kommer på plats och de blir en del och bygger Sverige. Och då försökte jag säga till människor, se förbi det korta och se det långa. Därför det är bra att ha en växande befolkning. För då kan man ta hand om alla de här 50-åringarna som sen jobbar vidare och blir 75 och 80 och 90. Och som vill ha pension och som vill ha bättre sjukvård. Och svaret på det är att jättebra. Men då måste vi ha människor mitt i livet som arbetar. Och då är svaret att vi föder för få egna barn i våra länder, i de utvecklade delarna av världen. Då kommer vi behöva människor som kommer hit. Din tale om att öppna era hjärtan, den var ju egentligen ett symbol också på den mest den kanske öppnaste politiken i Europa på den tiden. Ser du ett paradox i att det också kan ha bidragit till att göra Sverigedemokraterna större än de hade behövt att bli kanske? Nej, men jag inser att vi lever i en tid där världsbefolkningen växer och fler rör på sig. Och det skapar rädsla och nervositet hos människor. Och i den miljön så växer extremisterna. De som säger det här går inte, man ska inte blanda människor. Människor av olika färg, människor av olika religioner ska hållas isär. Det är bara det att jag har vikt mitt liv åt att inte hålla med om det. Utan jag tror att vi ska blandas. Jag tror att vi ska mötas. Ur det växer tolerans, nyfikenhet. Ur det kommer nya idéer, nya sätt att se på livet.